Hej igen. Nu är det dags att börja med brandskyddsteori fartygsdel. Lite mer specifikt vad som gäller på fartyg helt enkelt. Och det här består utav fyra delar och vi kommer nu börja med den första som handlar om inbyggt brandskydd. Och nu har vi gått över till att titta i två stycken internationella konventioner. Det är ju SOLAS som jag har nämnt tidigare, Safety of Life at Sea. Och till den så hör Fire Safety System Code, FSS Code. Så det här är helt då inriktat mot fartyg. Tidigare har vi pratat lite allmänt om brand, men ändå kanske riktat in det rätt mycket på fartyg. Men nu som sagt är det helt inriktat på fartyg. Och första stycket där handlar om inbyggt brandskydd. När man konstruerar ett nytt fartyg så bygger man helt enkelt in ett visst brandskydd i konstruktionen som ska göra då att branden har svårt att växa till sig och sprida sig i fartyget. Men i slutändan så är det ändå den mänskliga faktorn som allting hänger på. Slarvar vi med olika saker så kommer vi ändå hamna i besvärliga situationer. Och ja, jag ska visa en haverirapport på slutet där man kan läsa mer om just sådant. I SOLAS så hittar vi det här vi ska prata om nu i kapitel 2. Och i kapitel 2 är uppdelad i två delar och då är det del 2 i kapitel 2 som vi handlar om. Vi börjar som sagt med första stycket som handlar om inbyggt brandskydd och det är ett ganska långt stycke så att ja, du har redan kommit på vid det här laget att ibland får man göra en paus och gå och dricka lite kaffe eller någonting sånt där. Samma sak kommer det nog bli här nu. Inbyggt brandskydd då, det omfattar materialprovning, brandisolering, klassindelning, zonindelning och ventilationssystem. Och vi börjar direkt med grunder. Och det här var egentligen det jag började med att säga. Att man bygger in ett brandskydd i fartyget när man gör konstruktionen så att säga. Och det här är inget unikt för fartyg. Samma sak är det om man bygger flerbostadshus eller hotell, konferensanläggningar. Så bygger man in ett brandskydd i konstruktionen. Så att en brand ska ha vissa problem att växa till och sprida sig som sagt. Men sen då, och det här gäller ju då när fartyget är nytt och sen så är det rederiets ansvar att se till så att det här fartyget bibehålls i det skicket. Så att en brand som kanske då uppstår 20 år efter att fartyget är byggt fortfarande har lika svårt att sprida sig och växa till som den skulle haft om det började brinna när båten var ny helt enkelt. Målsättningen då med det inbyggda brandskyddet, det har vi stolpat upp här och det är en direkt översättning från SOLAS så du kan egentligen läsa innantill. Men en viktig grej här, det är att vi i punkten, då ska vi se, den var inte riktigt klara, men näst sista punkten står det begränsa, kontrollera och tillämpa. Dämpa står det, brand och explosion i den del av fartyget där branden uppstår. Den delen saknas på den meningen där, så den är lite viktig. Och det har vi ju återkommit, pratat om tidigare i kanske kapitlet om, eller föreläsningen om brandgasventilering till exempel. Att tanken är att i den delen av fartyget där branden uppstår, där ska också branden stanna. Den ska inte längre än så. Det är en viktig princip att ha med sig. Sen finns det en del andra målsättningar också som du ser där i de där punkterna. Och för att uppnå det här då så bygger man fartyget i vertikala och horisontella brandceller. Du kan jämföra med vi kan säga så här att en hytt på ett fartyg är en brandcell. Och så sätter man ihop ett antal brandceller, ett antal hytter och kanske någon städskrubb eller vad det kan vara och en del av korridoren. Det bildar då en zon i fartyget. Så det är principen. Så att en brandcell är ett enskilt utrymme, till exempel en hytt. Och ett antal hytter, bitar av korridoren, utgör en zon då. Som har, och alla de här brandcellerna har ett skydd och zonen har ett annat skydd ut mot resten av fartyget då. Och sen gör man vissa avskiljningar då. Man till exempel placerar bostadsutrymmet avskilt från andra delar av fartyget genom att man ser till så att man har ett väldigt högt skydd
i skottet eller väggen då, mot övriga delar av fartyget där. En viktig grej är ju såklart att vi minimerar mängden brännbart material. Vi bygger ju båtar i stål eller kanske aluminium. Och det är ju ett material som inte brinner då. Men sen behöver vi en del annat material i också. Det gäller att minimera den mängden brännbart material ombord då. Återigen, vi ska upptäcka branden i det utrymme där den uppstår. Och då får vi backa tillbaka till andra föreläsningar som handlar om brandlarm. Då är det väldigt viktigt att vi har brandlarm. Branddetektorer utplacerar överallt i fartyget så att vi snabbt kan upptäcka branden i det utrymme där den uppstår. Då. Och sen har vi det här med utrymning. Att vi måste säkerställa så att passagerare och även den delen av besättningen då som kanske inte deltar i själva brandsläckningen kan evakuera på ett säkert sätt utan att riskera att dö av brandgaser. Det ska finnas en hög beredskap och snabbt tillgång till brandsläckningsutrustning ombord. Och det här med att minimera möjligheten av antändning av brännbara gaser från last då. Så att lastrummen är ventilerade. Det är det här med brandgasventilering vi pratar om. Att man får bort de brandgaserna så att de inte tas in i övriga delar av fartyget. Ja, det är ett antal grejer då som man tänker på när man bygger fartyget för att nå den här målsättningen som vi hade på förra bilden. Och det inbyggda brandskyddet då, då pratar vi om A, B och C-klassning. Och det här, då kommer det här begreppet skott. Och om du som går den här grundkursen i Basic Safety, du kanske inte har jobbat till sjöss innan. Och då kan vi nämna att ett skott är en vägg. Det är vad man menar med ett skott. Så om du hör mig säga skott så menar jag en vägg egentligen. Och vägg och golv och tak i ett utrymme då isoleras på ett visst sätt så att man får ett brandskydd då. Och då börjar vi med A-klassning, vilket är det högsta kravet, högsta klassningen där en brand har som svårast att ta sig igenom då. Och då ska det för att uppfylla de här kraven vara konstruerat i just stål eller möjligtvis aluminium då. Och sen ska den bibehålla sin styrka när man utsätter stål, metall för värme så har den tendens att vrida och slå sig. Vilket gör att det kan vara svårt att öppna och stänga dörrar till exempel. Så under en viss tid då så ska den bibehålla sin konstrukturella styrka och form så att man kan rymma ut från fartyget. Och ett A-klassat skott får inte släppa igenom rök eller lågor på en timma under ett standardbrandprov. Och ett sånt här standardbrandprov, det kommer inte jag prata så mycket om hur det går till, men det framgår i Fire Safety System Code hur det går till. Och det får vi lita på att de uppfyller och gör på korrekt sätt på varvet då. Det är ingenting man gör som besättningsmedlem på ett fartyg. Så i ett A-klassat skott så har vi skydd mot rök och lågor under en viss tid då, minst en timma. Dessutom har vi skydd mot värme, så att om en brand uppstår på andra sidan av ett A-klassat skott så ska vi efter en timma då inte nå en temperatur av 140 grader. Det är ju alldeles för varmt för oss människor, vi måste ju lämna det utrymmet. Men det är inte tillräckligt varmt för att material ska övergå till brännbar gas och sen börja brinna. Då måste vi upp i högre temperaturer. Så att det är ett skydd för att branden inte ska sprida sig vidare då. Och så sätter man då det här under en viss tid så är det A60 och då är det under en timme, är det A30 så är det 30 minuter och så vidare. Och det här framgår då i den här SOLAS-konventionen exakt vilka delar av fartyget som ska ha vilken typ av klassning helt enkelt. Och du hittar information om detta på fartygets brand- och säkerhetsplan. Då brukar alla, framförallt alla A-klassade skott och sektioner på fartyget vara utmarkerade. Sen har vi B-klassade skott och väggar och tak. Golv ingår ju i det också såklart. Och då har vi skydd mot lågor men inte någon skydd mot rök direkt. Konstruktionen håller ju mot rök ganska bra men det är inget sånt formellt krav att vi har skydd mot
lågor vid B-klassade skott. Och vi har även skydd mot ett mot värme här, precis som på A-klassade skott. Nu kommer det fram några grejer här som jag hoppas att jag pratar om. Det ska självklart vara konstruerat i stål eller aluminium även här då. Och vi ska, men vi har ingen skydd mot rökspridning egentligen. Men alla dörrar som stängs och alla fönster som stängs och så vidare ger ett ganska bra grundskydd mot att rök sprider sig. Så att stänga dörren oavsett typ av klassning är alltid värt mödan. Ja, sen var det det här med värme då. Och då har vi på motsvarande sätt som för A-klassning så har vi skydd mot temperatur. Det är fortfarande 140 grader. Men i en punkt så skiljer det sig. Där får det vara 225 grader, lite högre temperatur i en enskild punkt då, än vad det var för ett A-klassat skott. Så här har vi värmen också då. Så repetition, A-klassade, då har vi skydd mot rök, lågor och värme under viss tid. B-klassade, då har vi skydd mot lågor och värme under viss tid. Inte samma skydd mot rök. Men så var det här med att det ska bibehålla sin konstrukturella styrka och så vidare. Det gäller också för B-klassade skott då. Och C-klassade, de har, det är då att det är ett obrännbart material och att det bibehåller sin styrka under en viss tid. Men vi har inga riktiga skydd här mot brand eller rökspridning eller värme. Utan C-klassning blir det om det är ett obrännbart material och är konstruerat så att det ska motstå värme under en viss tid utan att böja sig eller bocka sig eller vrida sig så att man fortfarande kan öppna och stänga dörrar under en viss tid. A, B och C-klassade skott. Det är en viktig del i det inbyggda brandskyddet ombord på fartyget. Men, och har vi då en A-klassning på en sektion så gäller det ju bara om branddörren är stängd. Står en branddörr öppen, ja, då har vi inte mycket skydd kvar utav det här inbyggda brandskyddet. Och det är det jag menar med den här mänskliga faktorn. Det är så lätt att låta en branddörr spärra upp en branddörr som är tänkt att vara stängd då, för att det är jobbigt att öppna och stänga den. Och då är hela grejen borta. Hela vinsten är borta. Skulle det börja brinna så har ju brandgaserna fri lejd både att röra sig fritt fram i fartyget. Så att, men vi som besättning är väldigt viktigt att vi stänger dörrar och följer riktlinjer som ska följas på båten. Och materialprovningar kan man ju fundera på. Ska vi verkligen behöva känna till det här? Det är ägnas väldigt mycket i den här Fire Safety System Code på, till det här med att prova olika material. Och vi får lita på att varvet bygger båten i endast godkänt material. Annars kan vi få såna här tråkiga effekter. Som att branden blir väldigt kraftig och drar fram väldigt snabbt i fartyget. Vilket inte var tänkt då, för att man har använt fel material. Så att, man får bara bygga båtar i godkänt material. Och hur materialet provas framgår som sagt av Fire Safety System Code. Det som kan vara väl värt att veta är att ett obrännbart material definieras som ett material som varken brinner eller avger brännbara gaser i tillräcklig mängd för att kunna antändas när det värms upp till 750 grader Celsius. Så det är en ganska hög temperatur. Som sagt, 750 grader och materialet ska inte ge några brännbara gaser. Då är det ett obrännbart material. Och den här materialprovningen, ja, materialet provas på en rad olika saker. Och här har du några då, brännbarhet, hållfasthet, temperatur, förhöjning och så vidare. Viktförlust, flamspridning och så vidare. Men det här är svårt att påverka som, för oss som besättningsmedlemmar. Båten är ju byggd när vi kliver ombord och så vidare. Och vi får som sagt lita på och hoppas att båten är byggd med godkänt material. För att uppnå de här klassningarna då, A, B, där man ska motstå värme under viss tid, så krävs det att man isolerar skottet. Man sätter upp en isolering då. Och
Det gör man, om man har stål så isolerar man på ena sidan och då isolerar man på, sätter man isoleringen på den sidan som man tror att branden, där det är störst risk att, där man bedömer att risken är störst att branden startar helt enkelt. Aluminium, då isolerar man faktiskt på båda sidorna. Nu ska vi se här. Fartyget värmen leds mycket långt genom materialets inre på de mest oväntade ställen. Ja. Och även om man har en sån här brandklassad skott då, eller vägg, så måste vi ha rör och ventilations, ja, kanske inte ventilationskanaler, men rör och kablar måste ju gå igenom där. Och då måste man täta ordentligt kring de här kablarna och de här rören också, så att branden och värmen inte kan ledas igenom. Allt det där görs på varvet och enligt konstens alla regler. När man bygger fartyget då. Brandisolering var det. Helt enkelt ett material man sätter upp på själva konstruktionen för att förhindra att branden sprider sig. Jag tror att jag nämnde det här, eller jag vet att jag nämnde det här. Isoleringen sätter man på den sidan där man bedömer risken att branden uppstår och på aluminium så har man det på båda sidorna. Det var brandisolering det. Och sen kommer vi till zonindelning. Och här är det lite olika om du är på ett passagerarfartyg eller om du är på ett lastfartyg. En zon då, det utgör en del av ett fartyg och om en brand uppstår i en zon så ska den ha väldigt stora bekymmer att sprida sig till nästa zon. Det kan man i grunden då. Och återigen då, vi ska förhindra att branden sprider sig utanför det område där den startar. Det är själva grunden då. Och för detta har vi zonindelning och vi har brandceller. Här kommer några punkter från SOLAS, Functional Requirements. Det här är hur man då, ja, du får läsa innantill själv, jag flyttar lite på mig här. Det är Functional Requirements för de olika zonerna i fartyget. Jag tänkte att vi skulle få fram en bild på hur en zon kan se ut. Main vertical zone då. Och det här används på passagerarfartyg framför allt. Det är då en vertikal zon där man har A-klassning in mot andra zoner. Så att en zon utgör A-klass mot övriga fartyget. Och en sån här i horisontell led så får det inte vara längre än 40 meter. Och i höjd så är det normalt inte mer än 10 meter. Men ibland har man sådana här atriums på vissa kryssningsfartyg så kan man ha öppningar mitt i fartyget som går över flera däck i horisontell eller i vertikal led då. Men det är godkänt då på dessa fartyg. Här kommer en liten bild ja. Hur det är tänkt då. Då kan en zon får inte vara längre än 40 meter i horisontell led och 10 meter i vertikal led, förutom när det gäller sådana här atrium då. Och det här gäller passagerarfartyg som generellt har ett högre krav eller mer inbyggt brandskydd än kanske ett lastfartyg har då. Sen finns det, i Sverige har man faktiskt särskilda regler, så på svenskflaggade fartyg så har man begränsat zonerna i horisontell led ännu mer än till 40 meter. Men vi pratar internationellt och vi håller till SOLAS-konventionen här, så att vi nöjer oss med 40 meter. Här kommer lite fakta om zonindelning på passagerarfartyg. De här som jag nämnde tidigare, nu försvann det där, men som jag nämnde tidigare så i en sån här klassad konstruktion så gäller det att då dörrar är stängda, annars så funkar det inte. Och branddörrar och vattentäta dörrar också ligger lite utanför det här med brand då, men alla de här dörrarna går att stänga från kontrollstationen som finns på del, olika ställen på fartyget, men bryggan brukar ha en kontrollstation för branden då. Vi pratade ju om det här kommer du ihåg det, i föreläsning nummer 2 om brandlarm, vad en kontrollstation var för något. Och det är därifrån man styr och övervakar
allt som har med att upptäcka och branden och släcka branden ifrån. Så där kan man då stänga dörrarna ifrån, och man har också en övervakning vilka dörrar som är stängda och respektive öppna. Från varje sån här zon så måste det finnas minst två utrymningsvägar. Minst en av dessa vägar ska ge tillträde till en trappa som medger utrymning i vertikalled inom avdelningarna. Får endast obrännbart material användas i skott och innertak. Återigen, det här är ju redan byggt och klart när du kommer ombord. Så att det kommer bara an på dig att vara noga med att stänga de här dörrarna när du passerar. Så att de inte står öppna av misstag. För att skulle det bli en brand så kommer den sprida sig väldigt fort i fartyget i så fall. Och enligt SOLAS-konventionen så ska alla fartyg sedan många år tillbaka vara försedda med vattensprinklers i inredning. Så hela fartyget är egentligen sprinklat om det är ett passagerarfartyg. Det ger hög säkerhet om det börjar brinna. Och det kan till och med vara så att det är, till och med balkongerna på kryssningsfartyg kan vara sprinklade. Men generellt så hela båten är sprinklad om det är ett passagerarfartyg. Så behöver det inte vara om det är ett lastfartyg. Lastfartyg byggs istället enligt tre olika metoder. Och det gäller på alla fartyg. Man kan, alla lastfartyg utom tankbåtar, så kan man välja någon av de här tre metoderna. Och det är metod 1C, 2C och 3C. Fråga mig inte varifrån de här beteckningarna kommer. Det finns säkert något logiskt bakom det. Men metod 1C, 2C och 3C kan man använda på lastfartyg. Medan ett tankfartyg får bara använda en av de här. Samma sak som för passagerarfartyg, eller för alla fartyg egentligen. Det ska byggas i obrännbart material. Och man har brandisolering av vissa utrymmen så att branden inte kan sprida sig ut från ett visst utrymme. Till exempel maskinrummet och övriga fartyget måste vara isolerat. Ja, metod 1C, här får du nästan läsa innantill då. Det ska vara ett system för att upptäcka brand. Det låter ju bra. Ett brandlarmsystem. Och det ska upptäcka rök i alla korridorer, trapphus, utrymningsvägar inom bostadsutrymmena. Men det finns inget krav helt enkelt på sprinklers här till exempel på ett sånt här fartyg, utan ett brandlarm helt enkelt, och sen börjar det brinna, då kommer ett larm och sen så är det upp till besättningen då att snabbt komma igång och släcka den här branden. Så automatiskt sprinkler saknas på ett sånt här ett lastfartyg som är byggt enligt den här metoden. Sen har vi metod 2C. Då har vi automatisk anläggning som består av både sprinklers, branddetektorer och brandlarm. Och alla utrymmen ska nås. Så här liknar det lite mer ett passagerarfartyg då, där vi har sprinklers i fartyget. Och sen har vi metod 3C. Där har vi en fast anläggning för att upptäcka brand. Vi har brandlarm i alla utrymmen. Får jag ducka lite här så du kan se. Men vi har inget krav på sprinklers. Så det är lite likt den här första 1C då. Och på tankfartyg så måste man använda metod 1C. Ett fast system för att upptäcka brand ska inte installeras och anordnas så att det upptäcker rök i alla korridorer, trapphus och utrymningsvägar inom bostadsutrymmen. Så det är ganska spartanskt då. Inget krav på sprinklers helt enkelt. Sen är det inte förbjudet att sätta in ett sprinkler då. Men det var tankfartyg och lastfartyg. Slutligen då lite grann om ventilationssystem, och då knyter vi an tillbaks till föreläsning nummer 6 om brandgasventilering. Ja, du får kolla i listan, men vi har ju pratat om det i den allmänna teorin lite övergripande om vad som menas med brandgasventilering. Det var ju att få bort giftiga, brandfarliga brandgaser från fartyget. Även att stänga till, sluta in brandgas i det utrymmet det slutar, kan också gå in under begreppet brandgasventilering. Då. Och för att få bort de här så krävs det att vi använder fläktar. Bärbara fläktar som antingen suger eller trycker ut brandgaserna. Med hjälp av att trycka ut brandgaserna gör man med luft. Men man kan också använda de fast installerade ventilationsfläktarna och ventilationen i fartyget då.
Och här kommer nu lite allmänt om ventilationssystem på fartyg då specifikt. Då bygger man hela ventilationssystemet i ett obrännbart material såklart. Brandspjäll, det är en avstängnings, vad ska man säga, ett spjäll som man kan stänga till här så att ventilationen inte kan, så att luft inte kan röra sig åt det ena eller andra hållet. Då ska man kunna enkelt kunna nås och hanteras, de finns utplacerade. Så att du inte sprider brandgas från en sån här zon till en annan zon i händelse av en brand. Och de här sköter man ju normalt automatiskt genom att trycka på någon knapp från kontrollstationen. Men man ska även kunna då justera eller hantera de här manuellt, stänga dem nere på plats vid själva spjället. Och kanaler för till- och frånluft ska kunna stängas utanför utrymmet som ska ventileras då. Det kan ske på olika sätt. Ibland kan det vara, oftast är det bara en plåt som man drar i och sätter för så att det inte kan komma in luft eller komma ut luft och brandgaser. Generella krav då, så har vi att det ska uppfylla följande. En ventilationskanal till olika utrymmen inom en vertikal brandzon ska inte kunna välja utrymmen utanför zonen. Det betyder att du ska inte ha misstag eller ja, framförallt om misstag då, ska kunna sprida brandgaserna från en zon till en annan. Trapphus ska försörjas av en egen oberoende ventilationsfläkt och ventilationskanal och ska inte förse andra utrymmen i ventilationssystemet. Och det är för att det är så viktigt att trapphusen är fria från rök så att personer, passagerare ska jag säga, kan utrymma säkert för egen maskin. Alltså gå själva ut till den friska, fria luften. Det var lite allmänt om ventilationssystem. Det finns inbyggt och det finns en tanke när man bygger båten hur man kan använda ventilationsfläktarna för att få bort brandgaser och förhindra att brandgaser tas till vissa utrymmen så att utrymningen sker lättare. Här ser vi ett fartyg som heter Lisk Gloria som började brinna i södra Östersjön 2010 och det blev, som du ser på bilden, en total förlust. Och det jag tänkte sluta med, det jag börjar med, att det är vi människor som i slutändan är ofta en avgörande faktor. I det här fallet så började det brinna i en lastbil som stod parkerad på däck. Den hade fri tillgång till syre och det fanns massa andra lastbilar i närheten så att det fanns gott om bränsle. Dessutom så stod den in under ett tak så att när det började brinna och bli varmt så stannade brandgaserna och värmen kvar där och gjorde att nya lastbilar och fordon började brinna. Det här fartyget är ett passagerarfartyg så givetvis utrustat med sprinklers. Men här hade det pågått ett underhållsarbete så att man hade stängt en sektioneringsventil i själva sprinklersystemet. Så att när man väl satte igång sprinklern så kom det ingen vatten. Och det var helt klart ett misstag. Och då var man tvungen att hitta den här ventilen och öppna den för att det skulle komma vatten. Och det tog rätt lång tid så att branden hann få fäste ordentligt. Det kom alltså ingen vatten i sprinklers i taket, vilket det var tänkt. Dessutom så indikerade svarta lådan på fartyget att en av branddörrarna stod öppna. En av branddörrarna från bildäck in i fartyget. Och besättningen där menar att så inte var fallet. Men om det var så att en av branddörrarna stod öppna så skulle ju då, hade ju brandgaserna fri tillträde till inredningen och branden spred sig hur som helst in snabbt och hela fartyget blev ju total förlust. Men jag tror att alla 203 passagerarna och 32 personer i besättningen klarade sig. Man kunde överge fartyget och alla överlevde. Så den delen var ju väldigt bra, men lite slarvigt det här med att det inte kom vatten i, att det inte fanns vatten till sprinklerhuvudena när det väl började brinna. Och det här med att en branddörr inte ens stoppen är heller inte bra då. Googla Lisk Gloria Investigation Report 405 så finns den på där i listan över sökträffarna så kan du läsa. Den finns att läsa på engelska och är ganska intressant. Så, det var första stycket om brandskydd, inbyggd brandskydd.
kom det fram några nya meningar här, men det var egentligen det som jag precis sa, tror jag. Så, tack för att du har lyssnat, återigen. Ja, du vet vad det här laget hur du gör. Om du har frågor, chattfunktionen på hemsidan funkar jättebra. Strålande. Vi ses snart igen. Hej, hej.